2104 eller i matte 2b då? Och matte 2b CVUX. Och sen matte 2a är det 2206. Multiplicera och förenkla. Okej, okay. Jag ska göra det sakta. Igen. Vi har a där. Vi har 2x plus 3 i parentes. Sen vi har x plus 4 i parentes. Som vi har sagt förut, vi skulle multiplicera in den första termen i de två termerna. Så här har vi 2x multiplicerar med x är 2x upphöjt till 2. Och sen vi har 2x multiplicerar med 4 så får vi plus 8x. Alltså båda är negativa. Och den nästa har vi positiv 3. Multiplicerar med båda termerna också. Så har vi positiv 3x. Allting är positiv så allting a är svaret också är positiv. Och sen vi har positiv 12. Så har vi 2x upphöjt till 2 plus 11x plus 12. Och det där är svaret. Det här är svaret. B. Där är en annan penna. B. Så har vi x plus 6 i parentes och sen 3x minus 1 också i parentes. Och som sagt, skulle multiplicera in den första termen här till båda termerna där. Så får vi då får vi aj, det var rätt. Det blev det rätt. Vi ändrar. Jag vill ha samma för. Så vi har lika med 3x upphöjt till 2. Och så x multiplicerar med 3x. Och sen vi har negativ x. Och sen den andra. Ska vi multiplicera in. Positiv x multiplicera in till 3x. Och negativ 1. Så positiv x multiplicerar med 3x är positiv 18. Samma för vill jag ha. Så ni behöver inte positiv 18 x. Och sen 6 multiplicerar med negativ 1 är negativ 6. Förenkla. Så har vi 3x upphöjt till 2. Inget mer. Och sen negativ 1 plus 18 negativ 17 x minus 6. Ja, den är också klart. Vi tittar på C. Annan penna. C här. Så har vi i parentes 2x minus 3. Och i parentes igen 2x plus 3. Multiplicerar vi dem bägge två. Och då får vi den. Multiplicerar med båda då. Så har vi 4x upphöjt till 2. Och sen positiv 6x är det. 2x gånger 3 6x. Och sedan har vi negativ 3. Multiplicerar med till båda. Har vi negativ 3 multiplicerar med 2x är negativ 6x. Och sen får vi också negativ 3 multiplicerar med 3 är negativ 9. Som ni ser, den här blir 0. Så svaret blir x upphöjt till 2, 4x upphöjt till 2, minus 9. Och den är klart också. Och då tar vi D. Där svart. Så har vi i parentes 2i. Minus 1. Och i parentes minus i. 3 minus i. Som sagt, den här multiplicerar vi till båda. Så har vi negativ 2i gånger 3. Så får vi 6i
Och sen lägger, förlåt. 2e multiplicerar med 3sxy. Och sen 2e multiplicerar med negativ i. Så får vi negativ 2e upphöjt till 2. Och sen vi har negativ 1 sen då. Här nu. Vi har negativ 1 multiplicerar med 3. Och negativ i. Så har vi negativ 1 multiplicerar med 3 är negativ 3. Och sen negativ 1 multiplicerar med negativ i blir positiv i. Jag skulle rekommendera att ni ordnar svaret enligt graden då. Högsta är fortfarande den här 2. Så jag ska ta den först. Så negativ 2i upphöjt till 2. Och sen har jag 6i här och 1i där. Så vi har positiv 7i. Sen minus 3. Och den här är klart också. Den är redan förenklad.